Kom igen, kom igen. Den är jättestor. Jag såg den. Kämpa på. Hjälp! Nu tar han ner. Och du fick köra fast i något skit. Upp med dig! Sleva, sleva. Oj, jag ser den. Fick en halvträff. Men det funkar inte, det är fristående. Du slutar hålla det så här. Men det funkar ju inte. Då har man snart. Veva, veva, veva. Men jag kan inte, det funkar inte, Vattenväl. Det är för tung. Ja, men nu är han uppe snart här, bra. Oj. Bra, Nike. Du fick den. Du var stor där. Alltså jag klämde mig mellan bena. Elak. Och kolla hur du är elak. Det är nu vill man kunna in. Bra Nicke. Den var fin. Nu 4-5 kilo här. Kan du skicka den här filmen? Aj, aj, aj.